Ah, det ser minsann ut som att vi ligger lika i vår snögubbetävling. Det verkar inte finnas några bra grejer att pryda dem med, så det går väl bara ut för från och med nu. Touché! Synd för dig, kära du, att du tittar på mästaren på snögubbeansikten. Först ögonen. Ursäkta, du... Näsan är viktigast. Gammal! Och en snygg stilfull hatt, såklart! Jag slutar med magi! Jag bryr mig inte om mina föräldrar blir besvikna. Jag går tillbaka till tandläkarutbildningen. Okej, en helt perfekt snögubbe kommer här. Hittade du allt du behöver? Hittade du allt du behöver? Dumma snögubbe bygger tävling.